5 raka förluster och 10 raka matcher utan seger. André Jernberg till Timothy McNeil som gör ju det där alldeles elegant. Timothy McNeil, nyförvärvet från seriekonkurrenten Team TG. Kjell Janes Hernandez som rör sig in centralt. Tempo växlar, skott kommer! Oskar Karlsson lika så. Oskar Karlsson får utrymme. Karlsson håller i. Karlsson gör det där utmärkt och där kommer kvitteringen. Ja, det där gör han ju strålande bra. När det gäller norrättan, Vasalund har tagit igenom hemma mot Sylvia. 1-0, där målet kom i 17 minuten. Här kommer Jason Romero och bollen i mål. Jag ska säga att matchen började klockan 17.00. Det allra mest väsentliga är ju ändå att det är Nyköping Spiss som har vänt på steken. Ja, nu anfaller bissarna på bred front. Marcus Burman träffar ribban.